Hej och välkomna till veckans avsnitt av Datapodden. Mitt namn är Gustav Rengby. Och jag heter Konstantin Ekström. Och idag har vi Jesper Grip här. Ja, hej. Jesper heter jag. Jag jobbar på Snowflake, har varit här i ett par år. Och innan det så har jag lång bakgrund inom att bygga distribuerade system. Välkommen hit Jesper. Vad kul att du tog dig tid och kika in i Datapodden. Kul att få vara här. Jag tror att vi har en massa lyssnare här också som är glada och gillar att du vill bidra här till en ökad omvärldsbevakning, får man väl säga. Vi kör väl igång på en gång, va? Ja, jag tror bollen har landat på mig då. Ja, Konstantin börjar. Mm. Och det är ju samband då med Snowflake som hade sin summit här precis i Las Vegas. Och då meddelade de här att deras partnerskaps eller samarbete tillsammans med Microsoft kommer att utökas. Primärt för att förenkla data och AI-projekt för gemensamma kunder. Och dessutom så siktar man på att arbeta närmare varandra när det kommer till att hitta nya kunder. Står det här artikeln att it's expected partnership with Microsoft will significantly elevate joint go-to-market programs. Så att det är både sälj och produkt som det handlar om här. Och som en del i det utökade samarbetet arbetar Snowflake och Microsoft på en integration så kommer det göra det mycket enklare att använda Azure Open AI Service med den data som man redan har i Snowflake. Till exempel så kan företag som använder Snowflake för att lagra försäljningsloggar dra nytta av en språkmodell från Azure OpenAI Service för att automatiskt ta reda på vilka av deras produkter som kunderna är mest nöjda med. Microsoft har nyligen uppdaterat Azure OpenAI Service med en ny verktygslåda som heter Azure AI Studio. Så gör det möjligt för företag att träna OpenAI-modeller med sina egna datasätt. Och Snowflake gör också enklare att använda sin plattform med andra Azure-tjänster. Bland annat då en som kallas Azure ML. Som en uppsättning verktyg som företag kan använda för att bygga anpassade neurala nätverk. Och underlättar uppgifter för att skapa träningsdata, mata in data i AI-modeller och övervaka neurala nätverk efter implementation. Men det utökade samarbetet det sträcker sig också bortom Microsofts AI-tjänster. Snowflake planerar att lansera ny eller förbättra integrationer med flera andra komponenter i molnportföljen. De två första produkterna på listan här var Power Automate och Power Apps. Två low-code, no-code-verktyg. Den första är att man kan då skapa enkla programflöden och automatisera specifika uppgifter. Och Power Apps som har liknande fokus men det möjliga att skapandet av hela applikationer då istället för speciella dataflöden. Andra fokusområden för samarbetet är Azure Data Factory, Power BI och Purview. Vi får inga riktigt några fler tekniska detaljer exakt vad det innebär här men jag tänker vi bör kunna förvänta oss att tjänsterna ska helt enkelt bara lira bättre tillsammans. Ja, det är ju spännande det här får man väl säga. Ja, man undrar ju lite hur det kommer påverka Snowflake-kunder och i vilken takt det går här. Det blir ju spännande att se vilka som blir nästa grej då på vägen. Men vi pratade om den här Power-plattformen. Mm. Den hade vi ju uppe för kanske någon vecka sedan att ja, vi pratade precis. Om. För då, den släpptes ju redan innan det här kom ut, va? Mm. Det är jättekul. Mm. Jag hörde precis en av våra konsulter berättade att de har redan lyckats utnyttja den där vägen, va? För att få en notifiering i Teams. När, ja, det var mer önsketänkande. Ja, den hade inte riktigt kommit än. Den kanske men är på väg då? Den är på god väg, men ännu var den inte riktigt där. Ja, okay. Men vi kommer meddela så snart det går, för vi kommer vara snabba på bollen. Ja, ja det blir spännande. Mm. Ja, det är ju intressant den här storyn för det är ju så att det här kommer i samband med att Snowflake förnyar sitt kontrakt med Microsoft som vi skrev ett kontrakt för 2 år sedan och det håller på att gå ut nu. Och det Snowflake gör egentligen är att fördubbla sitt commitment mot Microsoft. Vi växer ju så det knakar och vi ser ju också att i samband med det så verkar det ju verkligen vara vettigt att ge extra bra stöd till alla de här tjänsterna som Microsofts kunder
faktiskt frågar om egentligen från i princip dag ett. Och vi har ju de kanske lite mer traditionella tjänsterna, Data Factory, Purview och så vidare. Men så har vi ju även såklart bättre integration med OpenAI-delarna här då. Ja, det är ju superbra. Det gillar ju vi att höra som både jobbar med Microsoft och med Snowflake. Mm. Så det här är väl väldigt välkommet för oss. Mm. Det känns trevligt. Mm. Ska vi gå vidare? Ja. Då tar vi en nyhet här från The Nature. Nature.com. Som kom ut. Ja, nu tappade jag. Det var här i juni i alla fall. Rubriken är Decades long bet on consciousness ends and its philosopher one neuroscientist zero. För 25 år sedan slog en filosof och en hjärnforskare vad om att forskare skulle idag veta hur medvetandet uppkommer i hjärnan. Och det här var alltså Christoph Koch, som är hjärnforskaren. Han höll på att forskarna skulle ha löst den här gåtan då till nu. Medan filosofen David Chalmers trodde att man inte skulle ha klarat det. Så i den 23 juni i år, på ett årligt möte för Association of the Scientific Study of Consciousness i New York, avgjordes vadet enhälligt av båda parter då till David Chalmers favör. Man har inte kunnat förstå alltså hur medvetandet uppkommer i hjärnan. Det var alltid ett bra vad för mig och ett modigt sådant av Christoph, säger David. Han konstaterar dock att forskningen har gått framåt i frågan och tror att det bara är en tidsfråga innan forskningen faktiskt har svar på frågan. Vad är medvetandet då? Chalmers beskriver det så här. Medvetandet är allt som en person upplever. Vad de smakar, hör, känner och mer. Det är vad som ger mening och värde till våra liv. Och konstaterar här att hur medvetandet uppkommer startade som ett filosofiskt mysterium. Men har successivt blivit mer av ett vetenskapligt ämne då. Som dock ännu inte är helt besvarad. Koch har ända sedan 80-talet forskat kring att förstå vilka bitar i hjärnan som är essentiella för medvetandet. När vadet gjordes då 98 var Christoph Koch extra optimistisk. Då det nyligen gjorts en hel del framsteg då i frågan. Utifrån att man hade undersökt små förändringar i blodflöden i samband med hjärnaktivitet från magnetröntgen av människors hjärnor. Som en sista avslutning av vadet testades två teorier rörande hur medvetandet fungerar i hjärnan av forskare inför årets möte. En teori som ponerar att medvetandet är funktioner långt bak i hjärnan. Och en annan som positionerar då aktiviteter långt fram i hjärnan. Båda de här, liksom, ingen vet riktigt vilken det är. Och inför det här då så testar man det här. Båda alternativen kunde dock efter en del testningar då preliminärt avskrivas. Som att de inte är heltäckande och förklarar var medvetandet finns, om man säger så. Till viss del verkar båda modellerna fånga en del av medvetandet, men inte fullständigt. Det verkar väl kanske som någon, det behövs någon gemensam här idag. Christoph fick istället överlämna en låda vin till Chalmers som de från början då slog vad om. Men är beredd att dubbla vadet, säger han, till 25 år till. Så då ska det vara, då är det två lådor vin som man pratar om. Och 25 år till, då borde det vara löst. Det är ju lite roligt att ta upp den här i dessa tider när AI gör såna enorma framsteg. Mm, verkligen. Och en av de frågorna då som man pratar om är ju just kommer liksom våran motor här få medvetande? Jag hade väl någon Google-anställd som sa det
om Googles modell. Han blev sparkad eller hur det var. Men ja, vi har inte ens riktigt förklarat hur det funkar i våra egna hjärnor ännu. Jag tror väl att det är mycket av just det som gör att det är lite klurigt. För man vet inte exakt vad det är som... vad det är för någonting. Mm. Vi pratar om det lite mer suddiga termer. Även inom vetenskapen så har vi inte riktigt fastställt definitionerna på den här djupliggande nivån. Och om det är så att vi inte vet, hur ska vi då kunna vara helt säkra på att de här nya neurala nätverken och de här nya modellerna inte är någonting som är ett medvetande eller närmar sig att vara ett medvetande? Skulle det kunna vara så att vi har skapat någonting utan att ens veta om det? Och även om vi inte har gjort det nu, det accelererar så pass snabbt så vi kanske oundvikligen hamnar där. Mm. Det är mycket av de här, det är många som försöker hindra utvecklingen för att den går för snabbt. Mm. Det kan man ju diskutera om det är rätt att göra, men det ligger ju ändå någonting här att det finns en oro för att man går in i någonting som man inte vet vad det är. Mycket på grund av att vi inte förstår allting fullt ut. Även om man lyssnar på Sam Altman till exempel när han beskriver OpenAI's innanmäten, så framgår det ju att även de som är mest insatta i hur allting funkar kan inte med 100% säkerhet förklara hur allting fungerar på, vad ska man säga, atomnivån. Mm. Så då kan man ju förstå att det är flera som kommer på de här tankarna. Mm. Ja, verkligen. Nej, det kanske inte säger så mycket. Man kommer varken längre fram eller kortare fram givet det här liksom, att vi inte förstår det på människor. Det kanske hade varit lite ändå betryggande att veta hur det fungerar i en mänsklig hjärna. För att kunna i alla fall jämföra med modellerna nu som man tar fram, får man väl säga. Det skulle väl vara en ynnest att ha den kunskapen i bagaget. En sak att lägga till här tror jag. Att även vetenskapen förklarar medvetandet som att man kanske tänker på det som att det är liksom en lös hjärna som sitter i en container som tänker saker, och det är medvetandet. Men det verkar ju vara som i kombination med den kropp som vi lever i, så att vi känner saker och smakar saker och luktar saker och så vidare. Så då funderar man på, krävs det eller räcker det med en hjärna som stimuleras på olika sätt? Så man tänker liknelsen till en AI-modell, att kanske mer som i en hjärna i en burk, stimuleras de på samma sätt? Svårt att säga egentligen. Ja, verkligen. Ja, det blir ju nästan en religiös fråga här också med medvetandet. För det är väl, kan man väl ganska liksom koppla till en själ också, får man väl säga. Den här essensen i vårt jag. Mm. Jag tänkte på när jag pluggade på högskolan och läste just artificiell intelligens. Så var förordet, tror jag, i någon av de här AI-böckerna, sa det att det var först så tittade man ju på hur mänskliga hjärnor fungerar när man började forska på AI. Och sen så gjorde man den här liknelsen med att det gjorde man också när man skulle försöka flyga, så tittade man på fåglar. Mm. Men så istället började man lära sig aerodynamik och byggde någonting helt annat som sen kunde flyga, som inte såg ut som en fågel. Eller ja, den har ju vingar i flygplanet, men kanske inte mycket mer än så. Det bygger på ett annat sätt då. Mm. Och att det var lite samma sak med AI. Att man bortsåg från vad mänsklig intelligens är och behövde se det som maskinintelligens. Men sen får man väl säga att det där har ju vänt lite grann sedan 90-talet när neuronen kom. Och att man började ändå på ett annat sätt faktiskt efterhärma mänsklig intelligens på ett annat sätt. För innan dess så var det ju mycket de här statistiska modellerna och lite grann att man representerar inlärning ur ett digitalt perspektiv, de här algoritmerna som beslutsträd och de här. Ja, tog det som en liten filosofisk punkt här. Troligtvis så ligger ni ju i hängmattan där hemma, så att då kan man fundera på det här också.
Men vi ska väl, har du Konstantin några fler kommentarer eller ska vi? Nej, men vi går vidare. Vi går vidare till den materiella världen. Precis. Mm. För det är ju så, det är lite fokus här på Snowflake då. Eftersom det här är ju också lite nyheter från den här summiten som var för någon vecka sedan. I 26 till 29 juni var det va? Stämmer bra. Så det är lite sådana nyheter som ni får höra här då. Och Jesper, du ska köra nästa nyhet här från Snowflake. Ja, absolut. Konstantin nämnde ju det här samarbetet med Microsoft. Som är en av många nyheter som har kommit ut på den här mässan. Det har varit nästan svårt även för oss att ha koll på allting nytt som har kommit. För det är väldigt mycket nytt som har kommit. Men av de nya saker som har kommit så är det ett par områden som är lite extra stora. Och ett av dem knyter ihop säcken på ett sätt kan man säga. Så jag tänkte prata om det då. Och den här artikeln som sammanfattar det här heter Snowpark Container Services Securely Deploy and Run Sophisticated Generative AI and Full Stack Apps in Snowflake. Det här är ju lite av en mouthful. Och istället för att gå in direkt på innehållet i den här artikeln så tror jag att det kan vara på sin plats att förklara titeln först innan vi går vidare. Som Snowpark Container Services är den nyheten då. Och då är frågan, vad är Snowpark? Och vad är Container Services? Vad är det för någonting? Det kan vara bra att veta innan vi går vidare då. Så att Snowflake byggdes ju från grunden för molnet som en cloud native arkitektur kan man säga. Och det första use caset var ett data warehouse. Nu är det en dataplattform. Man kan lägga in all data och göra vad som helst med den. Oavsett om det är klassisk BI-analys eller prediktiv analys för framtiden. AI, ML, bygga applikationer, you name it. Men om första use caset var ett data warehouse så faller det sig naturligt att man kan skriva SQL för att interagera med plattformen. Och, men vi märker ju det att även om SQL är det absolut största språket i den här världen så finns det ju väldigt många ingenjörer och data scientists och så vidare som använder andra språk för att interagera med data. Oavsett om det är att göra BI-rapportering eller att bygga applikationer eller bygga AI-modeller och så vidare. Så att Snowpark är egentligen ett sätt att introducera, att interagera med plattformen med fler språk. På ett native sätt kan man säga. Där Python är väl kanske den mest populära. För att det är det största språket just nu inom AI och ML. Och för de som är bekanta med det så Spark är ett vanligt sätt att interagera med såna här typer av system. Och så Snowpark är väl lite av ett lek på det kan man säga. Så Snowpark. Men man kan göra mer saker än bara det då. Men så Snowpark är egentligen ett sätt att bredda sättet med olika sätt man kan interagera med plattformen då. Sen har vi då container services. Det här är ju någonting som kanske är extra nytt inom datavärlden. Docker populariserade det här för, ja det var ungefär 10 år sedan nu, strax över 10 år sedan. Och container är egentligen ett sätt att paketera mjukvara på ett upprepbart sätt och dela den på olika maskiner så att den ser ut på exakt samma sätt. Överallt. Jag kommer ihåg när det här först kom så det som de flesta pratade om var att ja, men nu kommer vi inte längre ha problem med att upprepa utvecklingsmiljöer. Allas maskiner kan se likadana ut. Så man tänkte mer från sitt lilla perspektiv som en utvecklare att man ska sitta och inte ha lika mycket problem att spendera veckor att spinna upp en miljö. Och det stämmer ju. Men det man har sett är att det är mycket mer än så här. Att man kan egentligen bygga enkla komponenter som man kan deploya var som helst. Och man kan bygga på varandra. Så att det här egentligen, om vi pratar Snowflake och Snowpark och container. Så är det egentligen ett sätt att köra vilken mjukvara som helst. På ett enkelt sätt in i Snowflake i en säker och governed miljö. Kan man säga. Så det är en kort utläggning på liksom vad container är för någonting. Och sen kan vi ju prata mer om orkestrering och Kubernetes och sånt där. Men Snowflake bygger på att det ska vara enkelt att använda. Så vi försöker att abstrahera bort för mycket av detaljerna här kan man säga. Så att det ska bli så smidigt som möjligt att använda.
Sista saken innan vi går in på själva artikeln är ju sofistikerad generativ AI och bygga såna här saker. Och den här Snowflake Summit inleddes ju med att vår vd Frank Slootman och Nvidias vd Jensen Huang hade en liten diskussion om generativ AI och large language models och hur man bygger såna här typer av saker. Och jag annonserar ju då egentligen ett partnerskap om att man på Snowflake kommer att kunna bygga såna här saker på Nvidias plattform rakt inne i på ens egen data då. Så att det här är ett sätt som att man kan göra allting tillsammans kan man säga. Så med det sagt så kan vi gå in lite grann på artikeln då. Så att den beskriver ju då den här nya featuren i Snowflake och hur man kan använda den. Så bakgrunden är ju då att container har ju varit väldigt stort inom utvecklingsvärlden väldigt länge. Men trots att de kommer med löftet om att det ska vara enklare att jobba med upprepningsbara miljöer och att skapa komponenter som man kan deploya, så är det faktiskt fortfarande inte helt lätt. Och det kommer med komplexitet att bygga och utveckla och köra de här sakerna och deploya dem på skala. Och att man behöver spendera rätt mycket tid på att hantera själva infrastrukturen istället för att jobba med det som faktiskt skapar värde. Och i synnerhet också med att det är så populärt nu med såna här large language models som ChatGPT och alternativ, så blir ju det här partnerskapet med Nvidia också väldigt viktigt, för att det blir ett väldigt enkelt sätt att kunna bygga såna här saker på ens egen data. Det man ser är ju att data är lite nya världens olja kan man säga. Så att det pratas mycket om att det är inte den bästa modellen som kommer vinna, utan det är den modell som tränas på bäst privatdatan som kommer att vinna. Så att det är många bolag som skyndar till att försöka göra det bästa de kan med just sin data för att få ut så mycket värde som möjligt då. Så det här är egentligen ett sätt att på ett väldigt enkelt sätt dels kunna bygga sådana här typer av modeller, men vi pratar om container här där man kan göra vad som helst egentligen. Så det är också ett sätt att deploya regelrätta applikationer eller enkla tjänster eller funktioner som kan interagera direkt på datan. För mycket av de här traditionella problemen är att man liksom knyter ihop många olika system som ligger på flera olika ställen. Och det vi hör från våra kunder är att det är ett absolut no-no att flytta data från ett ställe till ett annat. Dels kan man prata system och prestanda och sådana saker, men i synnerhet kring säkerhet och governance. Så man vill ha all data på ett ställe, men man vill också kunna göra alla de här olika sakerna. Så att det här är ett sätt att möjliggöra att göra egentligen vad som helst med ens egen data på ett säkert sätt. Så om man ska sammanfatta det hela så är det att man kan bygga, man kallar det för images i den här containervärlden, och man kan lägga in dem i Snowflakes plattform som automatiskt kan deploya de här då. Så om man ska jämföra med hur man kanske traditionellt sett skulle göra det, om man tittar på ett alternativ, säg att göra det på Google eller Azure eller AWS, så om man ska tänka på en hög nivå vilka komponenter som ingår, så är det ju då att man har ett register någonstans, så har man någon orkestreringsplattform. Det kan vara EKS, AKS, Googles Kubernetes-motor och så vidare. Så kanske man ska ha lite monitorering, och så kanske man måste deploya någonting på någon av de olika tjänsterna som gör det här då. Husera olika applikationer och så vidare. Så att man märker att det är rätt många olika saker som ingår här då. Så även om det blir enklare, så är det många olika komponenter som måste användas. Tanken då med Snowflake är att man har en image och så lägger man in den och så är man klar egentligen. Nu vet vi ju alla som är ingenjörer att riktigt så enkelt kommer det inte vara. Men det ska åtminstone vara enklare att göra det här än att bygga allting från grunden. Sen finns det ju en sak till att nämna här också. I Snowflake har vi någonting som kallas för native apps. Och det här kommer vara ett sätt att distribuera sådana här saker på. Och för att förklara varför det är bra så behöver man förstå lite kort om en av de saker som gör Snowflake mest unikt. Och det är det vi kallar för data sharing.
Data sharing i Snowflake är väldigt annorlunda från när man delar data på annat sätt. Att man kanske bygger ett API, sätter upp en endpoint, sätter upp autentisering, gör ett anrop, får data tillbaka. Datan är gammal redan en sekund efter att jag hämtat den. Och, ja, vi vet alla att bygga sådana här integrationer kan ta lite tid. I Snowflake, om man delar data, då, om jag delar data till Konstantin till exempel, då ser han den datan omedelbart som det vore hans egen lokala databas. Så det är egentligen realtidsdatadelning med all säkerhet på det. Vi har flera kunder som säger att bara att göra det här en gång kan spara dem bokstavligen flera månaders utvecklingstid. Så det är ju smidigt. Men när vi pratar data sharing så är det egentligen att man kan dela objekt i Snowflake. Och det är inte bara nödvändigtvis data utan kan även vara funktioner och sådana här applikationer. Så om vi då går tillbaka till artikeln om Snowpark Container Services så betyder det att vi kan dela regelrätta applikationer på exakt samma sätt. Så att vi går bara in och så klickar vi på en typ av App Store kan man säga. Så klickar vi på install och så har jag en hel applikation som kör hela kedjan frontend, backend på ens egen data på ett säkert sätt supersnabbt. Så det här är en riktig möjliggörare för väldigt mycket. Om vi ska ta ett konkret exempel så kan det vara allting från att man har någon fin React-app som man har byggt som integrerar med många olika datakällor och som visas på ett sätt som är kanske det exempel som kommer närmast till hands. Men i datavärlden så kan det vara att ja, men istället för att använda någonting som Snowflakes inbyggda gränssnitt kanske vi vill är vana vid att jobba med notebooks. Så vi kanske kör i Hex till exempel. Det gillar vi ju att göra. Det är nytt och coolt. Och så använder vi det för att förbereda data och så tränar vi såna här sofistikerade modeller på Nvidias GPU istället. Jag hade ett exempel på att någon modell med 50 miljoner rader som skulle ha tagit det gick 10 gånger så snabbt att tränas på Nvidias GPU som vanliga kluster som redan är enormt snabba och det blev dessutom 2,5 gånger billigare utanpå det. Så det här är en riktigt bra sak. Och sen kan man också ta de här och faktiskt deploya dem och göra tillgängliga för alla, oavsett om det är andra Snowflake-kunder eller bara deploya dem på webben då. Så det här är verkligen någonting som kommer att göra det enklare. Och om man ska gå ner till the nitty-gritty, liksom, hur ser det här ut när jag jobbar med det dagligen? Så finns det egentligen tre olika sätt som jag kan integrera på de här på. Dels har man det man kallar för jobs. Det här är alltså att trigga en funktion baserat på någonting. Det kan vara machine learning-träning, det kan vara... Jag har en DevOps pipeline som ska kicka igång någonting. Jag har en data engineering pipeline. Jag kanske strömmar in data och triggar igång något baserat på en händelse. Och så kan det också vara det man kallar för services då. Alltså processer som ska köra under lång tid. Till exempel en notebook eller en webbapplikation eller vad det nu må vara. Så det är egentligen sammanfattningsmässigt vad det här är och varför det är väldigt bra. Anger man det då när man liksom, om man startar igång en, nu gör jag en applikation här, det är då man liksom anger vilken typ av applikation det är? Eller görs det, när gör man det valet? Det där, Ja men det beror på är väl det snabba svaret, men egentligen så jag kan deploya det som olika typer av funktioner så då kan jag säga att ja, det här ska vara en long running liksom, för då behöver den veta hur den ska hostas och så vidare. Mm. Men om det är en funktion så att jag kommer åt den. Jag kanske skriver, jag bygger en funktion som heter do awesome stuff som ligger i en container. Och då kan jag som utvecklare skriva select do awesome stuff och skjuta in min egen data där. Och så. Ja. Eller komma åt den från ett tredjepartsgränssnitt som Power BI till exempel och göra avancerade saker där. Det vi ser att de flesta vill göra att man ska ha någon typ av chat input så att man kan göra de här... large language model typen av input egentligen på att interagera med data på ett naturligt sätt. Så att mycket av temat på den här summiten och även annars runt om i branschen är att man kommer att interagera med data mer på ett sätt som man pratar i sitt vardagliga liv istället för att skriva SQL och Python och så vidare. De gav ett exempel på att även i stora bolag så hitta din mest viktiga data och om du kunde sätta en supersmart person framför den datan, vad skulle du då fråga den personen? Och så kommer man kunna interagera med data i framtiden med de här typerna av verktyg då. Vi hade faktiskt en annan demo live strax efter det här som heter Document AI. Vi gjorde en acquisition förra året på ett bolag som heter Applica. Det är egentligen att man laddar in upp ostrukturerad data, typ PDF-er. Och så
kan man göra exakt det här. Man ställer frågor om vad för typ av data de här ostrukturerade datan innehåller. Och så får man svar tillbaka. Mm. Ja, det är ju spännande. Du nämnde några sådana här, för det är liksom tidiga då som finns tillgängliga som man kan använda den här applikations liksom molnet då. Hex är ju, det är väl en ganska nära partner ändå till Snowflake. Absolut. Och som har liksom en sån här notebooks lösning för att göra avancerad analys och data scientist använder. Ja, men tidigare har det varit så att du behöver liksom deploya den på sidan och så prata den med Snowflake Main Connection. Nu kommer det vara så att om du tittar på URL:en så kommer det stå snowflakecomputing.com och så bara ligger den inne i ditt gränssnitt för att du har valt att installera den på din plattform. Så det tar ju bort väldigt mycket av det som... Lite grann som appar på telefonen ungefär. Kan man säga. Exakt så faktiskt. Så att vi kallar det för data marketplace, men det blir ju egentligen nu marketplace, data eller appar eller funktioner eller allting egentligen. Men hade de, var det så att man installerade i sin egen molnmiljö förut, eller har de, är det en mjukvarutjänst som de har haft tidigare? Körde man liksom på deras SaaS-tjänst tidigare? De har nog haft alla möjligheter där, att allting från container och snurra upp dem till att köra på deras egna versioner och så vidare. Ja, okej. Okay. Ja, hur funkar det här för från Nvidia, så har det blivit ett samarbete. Det är både liksom kring applikationsmässigt, men också att man kan köra deras egentligen GPU-kalkylering också. Ja. Det är två delar. Ja, men, så att det här är ju anledningen till att jag nämnde i början att det här knyter ihop säcken lite grann. Att det blir liksom dels som en hel pipeline på att man bygger riktig funktionalitet. Men om vi tar samarbetet med Nvidia till exempel, så kommer det vara så att säg att jag vill bygga en sån här modell. Jag vill köra GPU-träning med Nvidias grejer. Och jag vill få att det ska gå så här snabbt och effektivt. Och jag vill hålla på med de här nya häftiga sakerna. Då väljer jag helt enkelt på det. Det finns en liten drop-down. Att om jag vill köra den här på normal compute inne i Snowflake. Eller om jag vill köra på Nvidia compute. Och då kommer den att använda den istället då. Och här är då en nyckel med hela det här. Att det här kommer fortfarande köras allting internt inne i Snowflake. På ett supersäkert sätt och på ett sätt som gör att man kan ha kvar all governance då, så att vi flyttar den inte från ett ställe till ett annat. Och Nvidia har ju då byggt en plattform som körs på de underliggande molnproviderserna, så att vi har GCP, AWS och Azure då. Och då den utnyttjar det här sättet att containerisera funktioner med för att dels göra proprietära saker men också prata med den underliggande infrastrukturen för att göra den här träningen då. Så att de här Snowpark Container Services är som en nyckel till att också kunna utnyttja det här partnerskapet på ett smidigt sätt. Ja, spännande. Så vi funderade mycket på det där kring när vi såg bara nyheten här. Nvidia, om de liksom hade sina egna datacenter, men då är det liksom, det står rack ute hos de här stora cloud vendors då. På något sätt. Det är lite svårt faktiskt att säga exakt hur infrastrukturen på hårdvarusidan ser ut. Jag vet inte om jag vågar svara på den. Vi vet att Jensen pratar ju om att de har 5 stycken AI-center. Men inte helt klart på exakt vad det betyder. Och vi har sett att det är skillnad här på olika center från olika leverantörer vad de menar. Till exempel någonting som vi pratar ofta om i sådana här availability zones liksom. Och med Amazon till exempel så tar de det väldigt seriöst, så att man har 3 stycken availability zones som är separerade från varandra. De ligger på olika elnät och är separerade från varandra och så vidare. Men vi såg ju här om veckan att Google råkade slå ut 2 stycken på samma dag för att de låg i samma hus. Och så blev det en vattenskada som slog ut båda. Då. Aj då, som är liksom... någon som lämnar kaffe... Ja, lite mycket kaffe på. Som kokar över där. Alltså, det jag säger är att det är lite... Det är inte helt klart exakt vad vi pratar om här. Mm. Det kanske finns ett supertydligt svar, men vi internt vet inte exakt hur det kommer att se ut just nu. Det kommer att bli tydligare när det här blir mer publicly available. Så att vi går ut i private preview nu. Det här har varit en av de absolut mest populära tjänsterna att vara med i vår privata preview. Då. Flera 100 kunder vill vara med på det här. Då. Mm. Och vi förväntar oss att släppa det här publikt då. Om ett halvår. Mm. Okej. Okay. Men det blir liksom, ett av fokusen är ju liksom att lösa det här att
kunna bygga sina egna large language models. Mm. Ja. Och liksom säkra så att ingen data, du liksom äger din egen LLM-modell. Mm. Aldrig går utanför, så det hålls säkert. Det har ju nu blivit liksom, alla scramblar till sina soldatpositioner för att lösa det här problemet. Vi har ju säkert alla läst om att till exempel Samsungs ingenjörer utnyttjade ChatGPT och skickade in lite av sina egna modeller för att få hjälp av det här, men då, utan att tänka på att oj, det här var visst vår egen proprietära data som nu ligger inne i ett annat bolags data. Så att det här är ju liksom, det är ju ens egen data, igen, att gå tillbaka med att data är den nya oljan. Liksom att det är vår egen data som vi kan göra intressanta saker på. Då måste vi kunna köra det här på ett säkert sätt. Mm. Så att det här är liksom, man kan absolut tänka så här, okej, men hakar de på hype-tåget här? Ja, verkligheten är att våra kunder skriker om att få göra de här sakerna. Och det är många som gör det. Men är det LLM-modellen eller är det något annat som driver så här, de early adopters här? Kommer det vara LLM som de är mest intresserade av? Eller är det någonting annat som också är uppe på agendan? Det är en väldigt bra fråga. Jag är inte helt säker på att det är tydligt än. Vad som kommer att gå vinnande som det bästa use caset liksom. Det kan ju vara att de här tjänsterna kan hitta samband som vi själva kanske inte gör på ett vanligt sätt. Men någonting som jag tror man kan vara ganska säker på i alla fall är att man kommer att ställa frågor mot datan på ett mer naturligt sätt och då kunna liksom iterera på det här mycket snabbare då. Mm. Ja, just det. Mm. Jag blir ganska glad när sådana här container services. För att det förenklar ganska mycket, för att emellanåt så funderar man lite grann ibland om man kanske vill ha en sån här open source-verktyg på sidan, typ en datakatalog eller sådär. Man hittar någon som, den här passar perfekt, men den är open source. Mm. Och det går ganska smidigt att liksom bara sätta upp den på sin egen lilla miljö och bara testa lite grann, men och få den produktionsduglig. Mm. Då ska det liksom ligga någonstans, den ska deployas och rätt uppkoppling och sådär. Mm. Då blir ju detta liksom ett väldigt bra sätt även för en organisation som inte har liksom en stor IT-organisation som kan ta hand om den typen av liksom produkter vid sidan om datan. Det är mycket av det att det är svårt att kunna alla de här olika sakerna som man måste kunna för att bygga en sån här funktionalitet end-to-end. Och om man kan lösa många av de saker som är liksom, men infrastruktur eller att hålla det här vid liv, det som kanske inte är det som faktiskt ger värde. Jag menar, vi kanske inte bryr oss supermycket om kablarna är gröna eller blåa så länge det funkar. Liksom. Mm. Så om vi kan ta bort allt det där och fokusera på, men, om vi har all den här datan, vad är det för värdefull information som vi kan agera på baserat på den? Mm. Och försöka göra hela den där processen så smidigt som möjligt då. Mm. Ja, det är superspännande. Alteryx var bland de här tidiga också. Mm. Vilka var med? Data HiQ. De brukar ha väl ganska bra Snowflake-stöd också, tror jag. Absolut. Data HiQ är väldigt, väldigt stora inom om AI då. Mm. Så hade vi ju fler Astronomer för orkestrering. Den hade jag inte hört talas om faktiskt, men det är någon typ av... Det är egentligen Airflow. Mm. Ja, det är Airflow. Okay. Ja, exakt. Ja. Som super populärt då. Mm. Det finns ju väldigt många olika verktyg där, men det är en populär version av dem. SAS en annan. Hela listan finns tillgänglig här på den här artikeln, och det är olika kategorier då. Så dels har vi AIML, så har vi databaser och applikationer och så vidare. Så att om man vill veta mer så kan man gå in där. Men det som är intressant är att det är så här många som har släppts redan, så att det är ju väldigt smidigt att bygga saker. Och det är ju lite av det här med som container möjliggör, att det är liksom, så länge jag vet att jag kan bygga de här olika komponenterna och husera dem på en plattform som kan hantera dem, så går det snabbt att bygga saker. Så att det jag säger är att vi kommer förvänta oss att se väldigt mycket sån här typ av funktionalitet väldigt snart. Ja, SAS är ju, tycker jag, är spännande att se på listan också. Mm. Då är det väl liksom för deras avancerade analysapplikationer, misstänker jag. Ja. Som har, det känns inte som, man hör ju lite om så här SAS-lösningar från typ finans,
Men att det är väldigt, det känns inte som de har tagit fler kunder. Det här kanske blir en spännande väg och för dem också att gå och hitta nya kundgrupper då också. Mm. Man ser ju att det är väldigt normalt sett i stora bolag som man ska ta in nya verktyg, oavsett om det är en hel dataplattform som Snowflake eller om det är vad som helst egentligen, så går man ju igenom en lång process som att det kan vara allting från legal och security och att negotiations, att komma överens om pris och se hur det ska användas i vår miljö och på vilket sätt och så vidare. Men man kan egentligen komma runt allt det där, för att i Snowflake, om det ligger på App Store, då klickar jag bara på använd och så kan jag liksom börja använda den här tjänsten. Så det är ett ganska snabb väg in för många av de här verktygen att bara börja användas. Mm. Vi har byggt in en funktion så att man liksom, vissa av de här tjänsterna tar ju betalt och då kommer man helt enkelt kunna köras på en Snowflake-kontrakt och bara ta dollar därifrån helt enkelt. Så att det blir liksom väldigt strömlinjeformat på ett sätt att kunna använda nya funktioner. Ja. Och så Weight and Biases heter ett sådant här bolag som sysslar med analys också. Mm. Vet jag att jag såg på Data Innovation Summit också. Så det är ju rolig uppsättning. Mm. Men det måste vara väldigt enkelt sätt att bara kunna testa en produkt. Man behöver inte göra en långa haranger. Nu måste vi göra en liksom integration för att göra ett antal tester med olika produkter. Utan ladda ner, testa lite grann, klicka runt. Och ja, släng den om du inte är nöjd. Ja, och det är så det ska vara. Det ska inte vara klurigt att testa nya saker. Vi vill bara veta, passar det här oss jättebra, då betalar vi gärna för det. Eller så passar det oss inte. Om då går det snabbt att testa det, så kan vi gå vidare. Mm. Så det är liksom konsumtions... man betalar per konsumtion även i de här applikationerna. Ja, eller behöver man... Det finns ingenstans att man behöver någon månadskostnad eller något sånt där. Jag vet inte om det är helt klart än exakt hur alla betalningssätt kommer att gå till. Jag kan tänka mig att det kommer finnas alternativ där, att konsumtion kommer gå naturligt eftersom Snowflake är konsumtionsbaserat, precis som ens elanvändning i ens hus. Mm. Men att det kanske finns något så här kvartalsmässigt eller vad det nu må vara. Jag vet inte om det ens är klart än, alla detaljer, så det jobbar man nog på. Ja, just det. Det finns någon så här gräns där när det mer ligger i att du har liksom något verktyg som du jobbar i utan att du driver egentligen så mycket konsumtion eller liksom kalkylering, så brukar det nästan vara vanligare att det är någon slags månadskostnad på mycket produkter och sådär. Mm. Men det blir spännande att se då. Men om det är konsumtion så är det lite, blir lite intressant att titta på produktvärlden. Mm. Hur det kanske skulle kunna förändras. Jag vill ha SAS. Ja. Du vill ha MATLAB eller inte något annat. Man behöver inte ta något beslut på företaget vad man ska köpa in, utan man tar det man vill ha och sen så använder du inte någonting här månaden, men då kostar det inget. Ja. Så man kan ta bort hela den där liksom inköpsprocessen bara så länge man har sin dataplattform. Mm. Det är väldigt smidigt också när ekonomin har gått ner lite grann, så är det ju mer tacksamt som bolag av de här olika tjänsterna. Om man bara kan använda tjänsten mindre så betalar man mindre jämfört då med att ha köpt en licens eller per användare så där, så man är fast vid att betala exakt samma belopp oavsett om det går bra eller mindre bra då. Så att det blir liksom som, det kanske inte är det absolut mest spännande att prata om vi här inne liksom, nu den här nya tekniken och vad man kan göra med den, men det är faktiskt många som värderar det, att kunna styra ens kostnader baserat på att bara skruva ner farten lite grann till exempel. Ja, just det. Mm. Ja, det är väl superbra. Bra genomgång. Jag tror det finns nog lite nyheter kvar. Det kommer nog här under sommaren lite till här. Vi har inte hunnit gå igenom allting från den här summiten. Men det kommer bli lite mer. Så Jesper, du kommer väl in här under resten av semestern här också och ställer upp nu för lyssnarna här. Jag räknar med det varje vecka. Nya nyheter. Ja, så välkommen. Oavsett om det är strålande sol. Ja. Vi får gå och sätta mikrofoner och gå ut och sätta oss utomhus. Precis. Precis. Har vi några fler kommentarer eller vad säger ni? Jag tror vi har gjort det ganska bra. Ja. Faktiskt. Väldigt bra. Då... Vi lyfter ju det här med Microsoft för vi tycker det är väldigt roligt personligen, får man väl säga. Och så fick vi lite medvetande som en liten, för att ha lite annat också i avsnittet.
Och så det här stora nyheten då, containerhanteringen. Den blir spännande. Öppnar upp en helt ny värld. Marknadsplats i Snowflake då. Men vi avslutar där och tackar för att ni har lyssnat idag också. Och tack Jesper för att du kom förbi och var med. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Hej då. Som om idag är en repris av igår. Släpper mig ändå upp, känns som bli i min kropp. Och så en insikt fylld av fasa mig slå. Kylen den är tömd, ja den tanken blev glömd. Jag skulle köpt mig lite frukost igår. Hur ska nu dagen bli? Jo det vet kära ni, att en kopp kaffe ju tillvaron mindre svår. Balja eller småkopp spel.